Tjenare, Joakim Kjövrestad tillbaka här med en liten demo som ska visa hur man skapar och delar ut hemkataloger till användarna som är i sitt Active Directory. För att göra detta så har vi vår Windows 10-klient som vi använt i de tidigare demorna och vårt Active Directory som är på en Windows Server 2012 R2 här. Då så, det vi ska göra det är att vi ska skapa hemkataloger då till våra användare som är i vårt Active Directory Users and Computers under OUT mina användare. Och vi vill göra det här på ett sätt som gör att det blir automatiskt, åtminstone till viss del. Och för att göra detta då så måste vi börja med att skapa en mapp där vi skapar de rättigheterna som vi vill ha. Så jag går in under C-kolon här och så skapar jag en ny mapp som jag kallar för Home Folders. På den här mappen så ska jag sätta lite rättigheter. Och de rättigheterna jag vill sätta nu då, det är rättigheter som gör så att användarna har fulla rättigheter till sin egen hemkatalog men att ingen annan kan göra någonting. För att göra detta så högerklickar jag på den mappen jag skapade. Jag går in på Security-tabben och sen så trycker jag Advanced. Sen så kommer ni ihåg det här med arv, att som vi ser här under Inherited From så har den här mappen ärvt rättigheter från mappen över, alltså C-kolon. Och om vi inte gör någonting så kommer dessa rättigheterna fortsätta att ärvas neråt. Så tanken är att vi ska skapa hemkataloger för användarna i mappen Home Folders. Och om vi inte gör någonting här åt rättigheterna så kommer rättigheterna från Home Folders ärvas ner till varje hemkatalog. Och då ser vi till exempel att users här har ju read and execute. Och det skulle innebära att alla users har read and execute på alla hemkataloger och det vill vi inte. Så det första vi behöver göra för att kunna ställa in de rättigheter vi vill ha det är att trycka på Disable Inheritance. Och då kan vi, som ni kommer ihåg från förra, välja att konvertera de rättigheterna som finns nu eller ta bort alla rättigheter. Och jag väljer konvertera så jag har någonstans att börja. Så nu ser vi att rättigheterna inte ärvs någonstans ifrån men de finns ju fortfarande kvar. Och då väljer jag till att börja med att ta bort rättigheterna för users. Så här. Och sen så låter jag rättigheterna för system och administrator vara kvar. Och ni ser att båda de rättigheterna kommer ärvas ner till subfolder files. Men jag tänker att det gör ingenting för det är ganska så vanligt att man låter administratören ha rättigheter till alla filer och mappar i sin filstruktur. Och det är ju för att han ska kunna göra någonting eller liksom laga saker ifall någonting skulle gå sönder. Sen då så ska vi ha kvar Creator Owner, den kommer jag snart att prata lite om. Men det första vi måste göra nu det är ju att i den här mappen Home Folders så måste alla användare ha rätt att skapa en mapp. För det systemet vi kommer använda sen för att skapa hemkataloger det bygger på att användarna på ett automatiskt sätt skapar sina egna hemkataloger och då måste de ha den rättigheten. Så vi tar Add här, Select a Principle, där väljer vi det vi ska... De som den här rättigheten ska gälla för och då lägger vi tillbaka users och så tar vi check names så får vi alla användare i våran domän. Då är frågan vilka rättigheter de ska ha eller framförallt vilken mapp de ska gälla för och då tar vi här applies to och då är de här rättigheterna bara för den här mappen, bara för mappen home folders. För sen så kommer vi att använda creator owner för att bestämma vilka rättigheter användarna har till sina egna mappar. Men det som är just för den här mappen det är att de ska kunna skapa saker i home folders. Så vi tar applies to this folder only så rättigheterna bara gäller för mappen home folders och sen ska vi se vilka rättigheter vi har. Standard är ju read and execute, list folder contents och read. Och det är ju läsrättigheter men nu behöver de ju kunna skapa sina hemkataloger också så därför lägger vi till write. Modify, där ingår ju att de skulle kunna ta bort saker och så och det har vi egentligen inget behov av så vi låter den vara. Så vi kryssar i write här och så låter vi det vara så och så väljer vi OK. Det vi har gjort nu det är så att alla användare kan skapa saker i home folders och det är ju för att de ska kunna skapa sina egna hemkataloger där. Nästa är ju hur vi ska sätta rättigheter som gäller på alla användares home folders. Alltså så när jag skapar min hemkatalog eller när min hemkatalog blir skapad så måste jag ju få rättigheter till den. Och då använder vi den här Creator Owner. Creator Owner är en placeholder som funkar som så att
När jag skapar någonting så blir jag ägare utav det objektet. Om jag skapar en fil så äger jag den filen. Och Creator Owner anger vilka rättigheter skaparen utav ett objekt får. Så att om jag skapar min hemkatalog här under Home Folders med min användare Joakim, så får jag de rättigheterna som är angivna för Creator Owner. Så vi kan dubbelklicka på Creator Owner för att komma upp i gränssnittet där vi kontrollerar rättigheterna för den. Och då var ju uppgiften att varje användare ska få full kontroll över sin egen hemkatalog. Så då ska vi börja med att kolla på Applies to. Och där har vi Subfolders and Files, vilket innebär alla kataloger och filer som skapas under mappen Home Folders. Och det är precis det som vi vill uppnå, för rättigheterna för just Home Folders, de har vi satt genom rättigheterna för Users. Så då är nästa steg egentligen bara att kolla på vilka permissions som ska gälla, och där har vi förekryssat full control, så att det här är faktiskt rätt. Så då väljer vi OK och så Apply, och nu har vi rättigheter då här för att sammanfatta som anger att användare har rätt att läsa och skriva till this folder only, och this folder only, det är ju home folders. Så det gör ju att alla användare kan skapa någonting i home folders, vilket är deras egen hemkatalog. Sen så har vi satt rättigheter till Creator Owner, och det är ju de rättigheterna då som användaren som skapar ett objekt får, alltså den användaren som blir ägare för ett objekt. Och där har vi satt Full Control och Subfolders and Files Only, och Subfolders and Files Only kommer ju i detta fallet att bli användarnas respektive hemkataloger. Så då är vi nöjda med detta, då kan vi trycka på OK. OK där. Sen ska vi gå in i vårt Active Directory, och så ska jag visa er hur man skapar de här hemkatalogerna då. Men innan vi kan göra det så måste vi dela mappen Home Folders. Och det gör vi genom att vi går in, högerklickar på mappen, går in på Sharing, Advanced Sharing, och så tar vi Share This Folder. Den får sharenamet Home Folders, och så ska vi sätta Permissions Full Control for Everyone. För som ni kommer ihåg så sätter vi ju en typ av Sharing Permissions, och det gör vi här. Och sen så sätter vi NTFS Permissions, det var det vi gjorde förut. Och de mest restriktiva vinner. Så man kan alltid utan att oroa sig välja att sätta Full Control for Everyone som Sharing Permissions. Okej, okay. Apply, okej. Okay. Då ska ni få lära er ett trick här, och det är att vi tittar på Network Path här under Sharing, som har dykt upp nu när vi tog och delade ut den. Där ser vi att nätverkssökvägen till den här mappen, det blir /// datornamnet den befinner sig på och sharingnamet. Den ligger ju, HomeFolders ligger ju under C-kolon, så den har en lokal sökväg som är C:/HomeFolders, men den har även en nätverkssökväg som då blir datornamn /HomeFolders. Så vi tar och kopierar den. Jag är inte säker på att vi får det, men vi provar i alla fall och markerar där, och så tar vi copy. Anledningen till att jag vill att ni lär er att använda nätverkssökvägar istället för de lokala, det är ju för att i en lite mer realistiskt eller större scenario så skulle vi ju ha hemkatalogerna på en filserver istället för lokalt på vår Active Directory-server, och då skulle vi vara tvungna att använda nätverkssökvägen. Sen kommer vi i ett senare demo se hur vi är tvungna att använda nätverkssökvägar också, men dit kommer vi. Så, nu ska vi gå in i vårt Active Directory Users and Computers, och dit når vi genom att vi går till vår Server Manager, Tools högst upp till höger, och så trycker vi på Active Directory Users and Computers. Och då kommer vi hit, och härigenom kan vi gå till mina användare, och så kan vi faktiskt skapa hemkataloger för alla användarna här automatiskt. Det gör vi genom att vi markerar alla användare, högerklickar på dem, och så tar vi Properties. Då ser ni att här får vi upp en liten ruta där vi kan sätta Properties för flera användare samtidigt. Då får vi, om vi tar bort det här och så högerklickar vi på bara en användare och tar Properties, då ser ni att vi har en hel massa olika tabbar. Men om vi gör som jag gjorde nu, högerklickar, markerar en mängd av användare, högerklickar och tar Properties, då får vi mycket färre. Och det här är sådana Properties man kan sätta för flera användare på en och samma gång. Just för tillfället så ska vi göra hemkataloger, och den inställningen hittar vi under tabben Profile. Och sen ser ni här Home Folder, där markerar vi. Och då kan vi välja antingen Local Path eller Connect. Local Path är om vi vill specificera en lokal sökväg, och Connect använder vi om vi vill specificera en nätverkssökväg. Nu vill vi ha en nätverkssökväg, så därför tar vi Connect. Först ska vi välja vilken enhetsbokstav användarna ska se sin hemkatalog som. Om jag snabbt bara går över till
Till våran klient så ska jag visa er vad jag menar med det. Om vi loggar in här med Marcus Andersson. Och så kan vi gå in under This PC. Då ser ni att under Devices and Drivers så har man en del grejer. Man har en hårddisk som brukar heta C-kolon. Här har vi en diskettenhet som heter A-kolon och så vidare. Tanken är att hemkatalogen också ska dyka upp här med en sån här enhetsbokstav. Och det är det vi väljer här då när vi tar Connect och så vilken enhetsbokstav vi vill ha. I detta fallet väljer jag Z-kolon. Ni kan välja vilken som helst. Det som är viktigt är att man väljer en som inte redan används på datorn. Skulle jag till exempel använda C-kolon som används redan på klienten, då skulle hemkatalogen inte dyka upp därför att C-kolon var först. Så använd något som inte redan används. Sen så skriver jag in sökvägen till hemkatalogerna, vilket ju är då backslash backslash datornamnet backslash homefolders, och det här var ju det som vi specificerade. Sen måste vi lägga till en sak, och det är backslash och så procent username på det här sättet. Och det är för att här så måste vi specificera hemkatalogen på ett sätt som gör att vi specificerar hemkatalogen för var och en av användarna. Homefolders-mappen, det är ju mappen som ska innehålla alla hemkataloger. Men under den så ska det ju finnas en katalog för varje användare. Och %username, det är en variabel som antar värdet som är respektive användares användarnamn. Så när vi anger %username här så kommer det för Joakim skapas en hemkatalog, för Marcus en och för Nilla en som har respektive användares användarnamn. Så när vi har gjort det så kan vi trycka på Apply och så kommer hemkatalogerna skapas. Skulle vi ha gjort någonting fel här och det inte går att skapa hemkataloger utav en eller annan anledning, så får vi ett felmeddelande. Nu ser det ut som att allting gick okej, så därför trycker vi på okej. Då vill jag visa er på en användare. Om vi högerklickar på en av användarna och trycker på Properties och går till tabben Profile här, så ser ni att nu har det dykt upp en inställning här då som är Homefolder Connect Z:2 backslash backslash datorname backslash homefolder och backslash då Jocke som är mitt användarnamn. Och om vi går in i mappen homefolders som vi skapade, så vi går tillbaka till lokaldisk C-kolon homefolders, så ser vi att här har det dykt upp fyra mappar och en för var och en av våra fyra användare. Då ska vi egentligen bara logga in på klienten också för att se att det här funkade, och då får vi ju hålla tummarna i det här live-demot, för det hade varit lite irriterande för mig om det inte funkade. Så vi går in på våran klient, ser till så vi är utloggade. Många av de här datorinställningarna som man gör för användare genom sin Active Directory-server, de appliceras först när användaren loggar in. Så då när vi är inloggade så ska vi ta och logga in då. Då vill jag logga in med min egen användare Joakim. För jag är väldigt angelägen om att jag har fått en hemkatalog, så vi loggar in där. Väntar lite grann på att inloggningen sker och datorn slutar tänka. Sen så om allt har gått rätt nu då, så ska vi kunna gå under File Explorer, This PC, och så ser vi att här har jag en hemkatalog som är Jocke under då datornamnet till servern och homefolders. Så bara för att verkligen se att det funkar så dubbelklickar vi på den, så vi går in där. Vi skapar ett litet dokument som vi kallar för hejsan. Och sen så ska vi gå tillbaka till servern bara för att se att det verkligen ligger där. Så vi går in på servern, öppnar en ny File Explorer, lokaldisk C-kolon, homefolders, Jocke, och där ligger hejsan. Och då funkar allting som det ska. I nästa demo så ska jag visa hur man även får andra delade mappar, de som vi skapade i det förra demot, att ha såna här enhetsbokstäver så att de är lätt att komma åt för användarna. Tills dess, ha det gott!